Tjena tjena allihopa, välkommen till en ny video. Idag sitter vi här. Jag har köpt en ny bil för 385 000. Jag jagas av poliserna men de hittar mig inte. Jag är på flygplatsen. Jag tänkte kolla vad den här bilen egentligen går för. Jag hoppas att de inte hittar mig då. Jag får ducka. Nu kommer en polisbil in här. Som hittar mig. Men då åker vi. Tänkte att vi skulle kolla vad den här går för. Den kostar 285 000 om jag inte redan har sagt det. Jag fattar inte varför jag köpte den för nu har jag typ... Vad har jag kvar nu? 162 000. Jag hade 500 000 då. 570 000. Så att jag fick 100 000 kvar nu. För att jag gjorde det här Jewelstone-uppdraget så att man fick 700 000, eller jag fick, Michael fick. Och så har jag gjort några coola bilar. Jag har inte gjort dem, jag har gjort dem häftiga. Men nu ska vi inte bara snacka om det, nu ska vi åka och racea lite. Jag vet inte hur länge jag kan filma idag, men det blir nog inte så jättelång video idag. Bara för att jag skulle bara testa den här. Och den är lite kraschad som du ser här. Jag hade tänkt att testa den här. Uppdatera den. Eller bygga om den lite. Så det blir jättebra. Och så är vi så här sponsrade av iFruit här. Och Teroil. Och Deubache. Ja, om det inte ens bilen heter. Jo, det är det. Deubache. Deubache Mascano. Fint namn på den där. Alltså jag gömmer mig lite. Och vi sa att de här poliserna försvinner snart. De är riktigt jobbiga när de ska åka runt och... We are in route! Air support in route! Oh nej! Oh no! Nu kommer en skitstubbel som kommer hitta mig kanske. Om inte jag åker bort här. Det är tur att den här är jävligt snabb. Jag bara svänger in här. Om inte den här hade varit så snabb då hade inte jag klarat det där kanske. Poliserna ska nog försvinna snart då. Nu ser ni att stjärnorna blinkar jättesnabbt upp i högra hörnet. De blinkar skitsekt. Jag kanske sa snabbt förut, jag menar sekt. Och när de blinkar segt, då kommer snart poliserna försvinna. Jag vet inte om det går så jättesnabbt för dem att försvinna här inne. På en airport. Och just nu så sitter min bästa vän i Los Angeles någonstans. Det är ju fint det. Nu kommer en polisbil där. Så kanske hittar mig. Eller? Men snart ska de nog försvinna, tror jag. We are in route! Air support in route! Jag hörde den filmen här videon en gång, men då hade jag... Då kom jag på att jag hade copyrighted musik i bilen på radion, så att... Jag slår bort den. Tråkigt. Jag hatar det här med copyrighted musik, men det är ju bra för att... Att man inte ska ha det. Men det är så tycker jag inte mycket. Oj, förlåt om ni inte hör lika mycket nu. Det är så att jag tappade mikrofonen. Eller jag tappade mikrofonen. Jag använde en PlayStation mix som man fick med till PS4 som kopplade in i dosan. Den verkar inte vilja sitta fast nu. Men försvinn någon gång.
ducka. Förlåt om ni hör någonting, till något där. Så här. Det är min katt som ligger här och sover. Fast det är lite tystare nu. Han ligger här och sover bredvid mig. Snart ska de här poliserna ha försvunnit. Jag vet inte om de kan försvinna eller inte. Eller här på airporten. Jag är tillbaka. Det var PlayStation-dosan som dog. Så jag är tillbaka nu. De här äckliga priserna som fortfarande är för mig. Jag ska försöka om jag kan komma ut härifrån. Jag kan inte vara kvar än. Men om man ska ta flight school, då får man ju mina gratis. Eller gratis får jag ändå. Men... Så, nu är de borta. Kan jag åka in här nu utan att de kommer? Get on the floor. I'm taking heavy fire here. Hijo de puta. Det blir coolt. De där får akta sig nu. Nu ska jag kolla om jag kan hinna in bakåt. Även fast jag inte har moon gravity. Men akta dig! Och inte i berg. Okej, det där hann jag inte riktigt. Nära! Tur att jag styrde undan. Jag styrde inte liksom undan, jag slutade snurra. Men nu tycker jag att vi ska kolla vad den här... Oj, jävlar. Vad den här... Vad man kan åka. Så... Tycker vi åker upp här lite. Kolla lite. Oj, jävlar. Ja, det där var inte så bra. Vi åker ner här. Åker över. Åker ner här. Åker bort lite. Oj, jävlar. Just ja. Det är ju den här också. Är det här? Controls. Vart är det där handbrakes? Där. Den. Så. Nu är jag handbrake på X. Och nu duckar jag på den där. Varför kan jag inte använda first person? Nej, det verkar inte gå first person. Jag ska gå på den andra dosen bara. Det där, där kan jag ha det eftersom jag köper ett PS4. Och jag kör GTA Next Generation igen. Jag tycker det låter fult så jag säger Next Generation jag. Undrar hur mycket det kostar att laga den här bilen. Ja, det är inte så bra. Ja, men jag tycker att vi ska kolla hur fort den kan få upp på den här parkeringen. Fan bit. Ja. Sådär fort kan den få upp på farten. Men jag tycker att vi har åkt runt lite här för mycket. Och testat den lite. Så jag åkte bara in på airporten för att... Oh jävlar. För att kolla... Kolla hur snabbt man kan åka. Men jag tänkte klippa till en annan airport längre upp och kolla hur fort den går där. Så jag kommer tillbaka då.
Så, nu är jag här. Jag har åkt... vad heter det? Typ här nerifrån någonstans. Jag var typ här någonstans. När jag sa att jag skulle åka upp. Så jag åkte upp hit. Och så har jag varit förbi här och tankat. Eller tankat, nej. Jag lagade bilen, så nu är den lagad. Så här ska den se ut egentligen. Men nu tycker jag att vi kör. Så jag hör att den kan komma upp i. Okej, den går riktigt snabbt nu. Måste jag säga. Okej, jag måste säga att det där var riktigt, riktigt snabbt. Fast det är ju en racingbil så. Det är ju därför. Det är ju därför. Men, ja, det var nog allt för den här videon, för nu har jag hunnit testa den här bilen och jag kommer lugnt behålla den. Jag kommer inte sälja den. Jag tänker behålla den i mitt garage. Så tack för att ni har kollat på hela den här videon då. Det var kul att göra en video, för jag har inte gjort den på jättelänge. Men nu får ni se en liten GTA-video här då, på kanalen. Så, får ni ha det bra. En bra fjärde advent. Jag kom på att det heter ju inte glad advent eller glad fjärde advent. Men idag är det fjärde advent och nu är det 3 dagar kvar till julafton. Så jag hoppas ni får någonting ni önskar er i julklapp. Så ses vi i nästa video som kan vara en GTA-video och det kan vara en vlogg. Så ha det bra och hej då!